27. Multiplicerar vi skulle följa bara vad de säger. Så multiplicerar vi funktionerna f av x och g av x så får vi h av x. Så vi får först h av x är lika med f av x multiplicerar med g av x. Det vill säga x plus 2 multiplicerar med 12 minus 4x. Så vi skulle få andragradsfunktion. Varför det? Därför att x multiplicerar med negativ 4x så får vi x negativ 4x upphöjt till 2. Det räcker att ni klarar den. Att ni förstår att det är andragradsfunktion. Bestäm var de tre funktionerna sker, koordinataxlarna. Så vi ska först bestämma med f av x då. Är lika med x plus 2. Så har vi f av 0. Alltså när x är 0 så har vi 2. Alltså 0 och 2 är det första. När f av x är lika med 0 så får vi x plus 2 är lika med 0. Så har vi, subtraherar vi båda led så får vi x med negativ 2. Subtraherar vi båda led med negativ 2 menade jag. Så får vi en annan punkt är 0, negativ 2 och 0. Okay. Det är den som de vill att vi skulle titta på. Den första. Den andra, g av x är lika med 12 minus 4x. Ska vi göra exakt samma? När x är 0 så har vi 12. Så har vi här är 0 och 12. Ska vi titta på när g av x är lika med 0, alltså y är 0. Så har vi 12 minus 4x är lika med 0. Adderar vi med 4x till båda led. Så har vi 12 är lika med 4x. Dividerar vi med 4 så har vi x är lika med 3. Så har vi här nu då 3 och 0. Ska vi titta på h av x när h är lika med 0. När x är lika med 0 så har vi 0 plus 2. 12 minus 4 gånger 0. Så har vi 2 gånger, så får vi 24. Så här får vi 0 och 24. När h av x är lika med 0 så har vi x plus 2 12 minus 4x är lika med 0. Så har vi x plus 2 är lika med 0. Så x av 1 är lika med negativ 2. Och då har vi 12 minus 4x är lika med 0. Så har vi x, nej, 12. Subtraherar vi båda, adderar vi båda led med 4x så har vi 12 är lika med 4x. Dividerar vi med 4 så får vi x sub 2 är lika med 3. Så har vi 2. När y är lika med 0 så har vi negativ 2, 0 och 3, 0. Okej. Ska vi titta att vi skulle göra själva nu då. Vi skulle skriva egna. Tar vi en annan. Så har vi f av x är lika med, jag skriver här nu då, 3x minus i plus 15 kanske. Och sen g av x här nu då. G av x. 2x minus 1 kan jag
använda. Nu då, h av x nu då. H av x är lika med 3x plus 15 multiplicerar med 2x minus 1. Och vi skulle leta efter när x är lika med 0. Så har vi 3 multiplicerar med 0. Så har vi plus 15. Då har vi 15. Så en punkt där x-axeln, den här linjen skär x-axeln är 0 och 15. När f av x är lika med 0 så har vi 3x plus 15 är lika med 0. Så trär vi båda led med 15 så har vi negativ 15 minus 15 där minus 15. Så har vi negativ 15 där. Dividerar med 3. Så har vi x är lika med negativ 5. Så har vi negativ 5 och 0. G av x. Så har vi g av 0. Så har vi 2. Multiplicerar med 0 är 0. Och det bara med negativ 1 som är kvar. Så har vi 0 och negativ 1. När g av x är lika med 0. Så har vi 2x minus 1 är lika med 0. Så adderar vi båda led med 1. Oj. Båda led med 1. Så har vi. Så. Adderar med 1. Så har vi 2x är lika med 1. Dividerar vi båda led med 2. Så har vi x är lika med 1/2. Så har vi här nu då. 1/2 och negativ och 0. Ska vi titta på h av 0 nu då? H av 0. Här är jag nu. Så har vi 3 multiplicerar med 0 plus 15 multiplicerar med 2 multiplicerar med 0 minus 1. Så har jag negativ 15. H av 0. H av x nu då. H av x är lika med 0. Så har jag 3x plus 15. Och 2x minus 1 är lika med 0. Så som ni ser nu kanske den här är exakt samma som den där. Så har jag x av 1 är lika med negativ 5. Ni får lösa den. Och x av 2 är exakt samma som den här. Är lika med 1/2. Vad händer då? Om vi tar. Om ni ser kanske nu. Är att. I första början. Till exempel den här nu då. För att få den här h av 0 så multiplicerar man 12 och 2. Som vi har gjort där. Alltså m1 och m2. Okej. Okay. För att få den här 2x då. Två punkter, noll ställe på h. Då tar man bara x till f av x och x till f av 2. Så om vi generaliserar så är det så här. Jag går tillbaka till den tredje. Generaliserar så här. F av x är lika med k1 x plus m1. Så att f av 0 ska vara m1. F av x är lika med 0. Det ska vara k1 x plus m1 är lika med 0. Så trär vi båda led med 1. m1.
så får vi k1x är lika med negativ m1. Dividerar vi båda led med k1. Så har vi x är lika med negativ m1, k1. Om vi har g av x nu då, är lika med k2, det är inte exakt samma men det är samma x plus m1, m2, det är inte samma m. Så har vi g av 0, det ska vara va? M2. F, g av x är lika med 0, ska vara k2, x plus m2 är lika med 0. Subtraherar vi båda led med m2, så får vi negativ m2. Dividerar med k2, så har vi x är lika med negativ m2, k2. Så här har vi nu då 0 och m1. Här är det 0 och m2. Vi kan ha gör så. Och här har vi negativ m1, k1. Och 0. Och här har vi negativ m2, k2. Och sen har vi 0 också. Men det är bara h som är problem. H av 0 är lika med. Nej, h av x först. Vi måste skriva först det allmänt. Hoppas jag hinner där. Jag har bara 15 minuter på mig. K1 x plus m1. K2 x plus m2. Så om h av 0 så har vi den här blir 0. 0 plus m1. Och det är också 0 plus m2. Som vi har sagt, för att få 0 nu då så multiplicerar vi m1 och m2. Vad händer då när den här är lika med 0? Alltså h av x är lika med 0. Så har vi k av 1 x plus m av 1 är lika med 0. Och sen den andra k av 1 är k av 2 x plus m2 är lika med 0. Om vi löser den här så var x av 1 är lika med negativ m1 delat med k1. Och vår x av 2 är lika med m2, negativ m2, dividerat med k2. Så vi har två punkter här. Den första punkten i axeln är 0 och m1 multiplicerat med m2. Det är den. I x-axeln har vi negativ m1, k1 och 0. Och den andra, negativ m2, dividerat med k2 och 0. Det är den som är sambandet som de vill. För vi ändrar oss. Vilka samband finns mellan de tre funktionernas skärningar med koordinataxlarna? Så vi har det bara den här. Den, den. Den, den. Man behöver inte lösa dem till och med. Ska vi kolla om det stämmer. Till exempel 2 och 12. Alltså vår m1 är 2 här som ni ser här. Och m2 är 12 som ni ser här. Vi fick 24 ju. Ska vi titta. Vi fick 24. Där är den. Och deras ja. X1 och X2 är exakt samma som den här och den där. Så det stämmer. Väldigt bra.